göra efter sen, va? Har du börjat? Nej. Nej. Inte än. Nej. Nu har du börjat, va? Nej, inte än. Okej, jag väntar. Nu. Färdigt. Va? Färdigt? Ja. Nej, men det där var ju ingenting. Man måste ju väl... Det här ska vara någon redskap, va? Som man kan träna upp musklerna och bli stark, va? Vi kan väl ta något... den här stolen, va? Vi tar din stol här. Den... Nu är väl inte den här så tung. Har du inte någonting som är tyngre än det här? Den här kan vi ta. Den där blir bra, ja. Den där blir bra, så. Och så kan du göra några såna här armhävningar i luften så här med den där, va? Så här? Så där, ja. Ja, det är inte så svårt, men vi kan börja med det så länge. Okej. Ja, just det. Ja, nu räcker det. Hopp. Så. Såna där 10-20 gånger ungefär. Ja. Det blir bra, så här. Har du börjat? Va? Nej. Har du börjat nu, Robert? Nej. Jag kommer inte riktigt ihåg hur du gjorde. Hur var rörelsen nu? Jaha. Kan du visa en gång till? För jag... Jag tar bara lite grann på kanten där. Ja. Sen bara gör det här. Så där, ja. Ja. Fram och tillbaka bara så. Ja, det ska vi. Har du börjat? Nej. Har du börjat nu, Robert? Nej, jag tror inte den här rörelsen är så bra för mig. Nej, jag känner mig stel här efter chocken här. Jaha. I bröstet sådär. Jag tror vi hoppar över redskapen, va? Jaha. Du kan ta bort den där. Jaha. Så kan vi väl göra några enkla rörelser. Jaha. Utan några redskap. Ja, ja. Mm. Kan du göra någon piruett eller någonting, va? Ska vi se. Jaha. Ja, ja, det där klarar jag, alltså. Ja. Ska vi se. Först skaka loss då. Ja. Två varv! Ja, men du måste säga till innan. Blev du chockad, Robert? Nej. Nej, men du måste säga till innan hur många varv jag ska göra. Mm. Annars så blir jag alldeles konfunderad och så trillar jag omkull, va? Ja. Mm. Jag gör om det då, va? Två varv. Ska jag göra två varv? Mm. Två varv! Ja, men... Vi har ju bestämt det nu. Ja, innan. Ja, innan. Mm, okej. Okay. Två varv. Ja, två varv. Jag skakar loss först. En. Och två. Så. Då kan du fortsätta med, ska vi säga, fem varv, va? Ja. Jag räknar. Jag räknar. En. Två. Tre. Fyra. Fem. Televerket låter meddela att TV2-sändaren i Gävle är ur funktion. Ja, så är det då Disney Time i kanal 1. I en repris från söndagen presenterar Lasse Åberg tecknade och otecknade pärlor ur Disneys produktion.